Hejsan, Tobbe här. Klockan är ungefär 9:30, 9:31. Tänkte peka på ett par setuper som kan vara intressant att ha idag då. Jag tittar på Allians Oil i ett 60 minuters diagram. Så noterar vi här att vi håller på att få en rätvinklig triangel i 60 minuters diagrammet. Skulle Allians Oil stiga över den här nivån, etablera sig på 103, 102,30, 102,40 någonting, så kan vi få en fin setup, en köpsignal där vi kan sätta målkursen någonstans 105,80, 106 kronor någonting. Med en stopp här strax under 100 kronor, lämpligtvis 99,80 eller någonting, som kan vara intressant. En annan ganska intressant setup, det är Electrolux. Och titta på den också i 60 minuters diagram, så ser vi även här att vi har en rätvinklig triangel. Och om vi bryter upp genom den här nivån vid 176,60 ungefär då, så skulle vi matematiskt kunna ha en målkurs här uppe någonstans runt 180,50. I så fall behöver vi placera stoppen vid 174 kronor, där jag anser att setupen har gått förlorad, och för att inte få för stor förlust så tycker jag vi sätter stoppen här. Chansen, möjligheten för att få ett utbrott här är väldigt bra om vi ser att börslangen är väldigt sammantryckt. Så det kan mycket väl, om vi får ett positivt börsklimat idag, bli ett utbrott upp igenom den här nivån. Så vi bevakar det och ser vad som händer, så ser vi om jag kommer tillbaka vid lunch eller så. Ha det bra, tack, hej!